nummer 149, Robert Tegelström. Nummer 151, Mahmoud Sagnon. Nummer 152, Admon Issa. Och nummer 153, Christer Ny. Eftersom det är ganska få atleter i den här kategorin så kommer vi bida på lite här, så vi delar inte in er utan ni kommer få köra tillsammans allihopa. Så vi börjar med de första fyra obligatoriska poserna. Så vi börjar med en dubbel biceps framifrån. Allihopa. Vi går över till en side chest. Vi tar en dubbel biceps bakifrån. Och sista posen, en mageben. Alla samtidigt. Och så ställer vi oss i en vanlig frontpose. Där. Då är vi redo att dela upp er i två grupper. Så om vi tar nummer som då går till höger om scenen. Nummer 145, 146, 147 och 149. Och ni rör er neråt och ställer er på det vita strecket. Där ja, precis. Och resterande atleter, ni är samma sak fast åt vänster. Så ni rör er ut här till det vita strecket här. Så inväntar vi här för att kunna plocka ut en första särbedömning. Får vi lite applåder från här nu? De står här och kämpar.
Jag kan säga att just nu så är jag utan tvekan den absolut blekaste personen och i sämst form på scen. Tack för den! Jag har inte stenkoll på hur man tar era poster heller, så att jag hade nog inte kunnat... Jag hade inte kunnat placeras bra i det här. Då tar vi en första särbedömning. Till mitten av scenen nu vill jag ha nummer 145, 146, 147, 149 och 153. I nummerordning. 153. Och då tar vi en första kvartsvändning till höger. Och en kvartsvändning till åt höger. Visa ryggen mot Ona. Och en kvartsvändning åt höger. Och en sista kvartsvändning och visar framsida för domarna. Och vi går vidare till de obligatoriska poserna för classic bodybuilding. Vi börjar med en dubbel biceps framifrån. Och en lat spread framifrån. Går över till en side chest. Och en dubbel biceps bakifrån. En lat spread bakifrån. Vi går över i en tricepsposering. Och avslutar med mageben. Då tackar vi så mycket där. Och vi ska ta ut den andra särbedömningen och då vill jag be nummer 151 och 152 att gå in och ni kan ställa er på vardera sida där om krysset. Och vi börjar med en första kvartsvändning åt höger. En kvartsvändning till åt höger. En kvartsvändning till åt höger.
sista kvartsvändning till en front pose. Vi går direkt över till en dubbel biceps framifrån. En lat spread framifrån. Går över i en side chest. Vi tar en dubbel biceps bakifrån. En lat spread bakifrån. Valfri sida för tricepsposering. Och vi avslutar med mageben. Tack så mycket. Vi kan gå tillbaka och ställa er. En stor applåd. Då går vi samman igen i nummerordning. En gemensam line-up. Så domarna får kika på er allihopa tillsammans en sista gång. Och så applåderar vi lite, heja lite. Det är inte lätt, hur man ska hålla på med samtidigt. Man ska le, man ska andas och man ska spänna sig på samma gång. För er som inte har provat det, testa det någon gång. Det är supersvårt. Jag tror vi är nöjda där, jag får tummen upp. Då tackar vi så mycket till er. Så ser vi några av er nummer 6. Nummer 6 stycken av er i finalen. Nummer 152, Admon Issa. Och nummer 153, Christer Ny. Ja, Robert. Ja, en applåd för de finalisterna. Vi börjar med en första kvartsvändning och tager. En kvartsvändning till och tager. Och en kvartsvändning och tager. En sista kvartsvändning åt höger. Visa fronten mot domarna. Vi går över direkt till en dubbel biceps framifrån. Men här blir en lat spread framifrån. Och en side chest. Dubbel biceps bakifrån. Härligt, Nico. Ja, har du för benet?
en lat-spread bakifrån. Bakre sida för en triceps-posering. Och avsluta med en mageben. Jag misstänker att ni vill se en pose down även i den här kategorin. Ja! Då tar vi på musiken lite igen. We'll be right back.
På en femte plats med 45 poäng har vi atlet nummer 153, Christer Ny. Stora plats. Vi kan göra så här för att underlätta lite. När ni hör ert namn, då tar ni ett kliv framåt. Så blir det lättare för Arne att dela ut medaljen också. På en fjärde plats med 34 poäng har vi nummer 146, Mattias Randehov. Pokalerna. På en tredje plats med 23 poäng har vi atlet nummer 147, Nicolas Måksson. Nu är det spännande. Det skiljer 3 poäng mellan ettan och tvåan. På en andra plats med 18 poäng har vi atlet nummer 149, Robert Tegelström. På första plats med 15 poäng av nummer 145, Martin Eklund. Jag tränar ju inte på att inte kunna.